Och det skiljer ju in och rör om rejält i grytan där inne. Alltså. Jag är ju inte på så. Vi hade ingenting där att göra med det jävla spelet vi hade. Alltså Berg, han har ju sin sämsta match för säsongen där. Jag tycker han är genomusel alltså. Årets flopp, sa han det? Ja. Han har sagt det på Twitter. Okej. Okay. Ja, AIK årets flopp, säger jag då. Man tar ju fram finskumpan och hurrar. Alltså det är riktigt fina grejer där. Alltså. För Ring ska ut ur den där elvan. Ring ska ut ur den där elvan. Det är hans... Nu har vi Rasmus här och 2-2 mot Göteborg. Vad är din spontana reaktion på det? Skit med tanke på att vi har 2 till den 86-87. Så att nej, man är inte speciellt lycklig över det då. Speciellt på försvars lagdelen där. Alltså vi... Det är som Tabba, alltså. Han får inte stå så där jävla fri. Alltså. Det ska inte ske. Det är inte bra. Alltså. Så att, jag är otroligt missnöjd. Jag vet inte, Göteborg har ju kryssat någon jävel. De var, vad är det, 11 matcher utan vinst nu. Liksom. Mm. Ur det perspektivet är det en tabbe. Men å andra sidan, alltså, nej, alltså, med tanke på, alltså, första halvlek är åt helvete dålig. Jag vet inte ens om vi har skott på mål. Jo, Une har väl det. Sen när vi gör 2 byten i paus, och de märker ju, det ser vi från tv-soffan också, de är det är liksom, det går för trögt framåt liksom. Och sen när det liksom från 45 och framåt, jag tror det är en kvart, under en, inom lopp av en kvart så har vi liksom vänt 0-1 till 2-1 liksom. Och det skiljer ju in och rör om rejält i grytan där inne. Alltså. En riktig chili-gryta det där. Alltså. Så att, han liksom, nej men då Edwards kan göra mål. Fan, det är helt otroligt. Alltså. Vad händer i Djurgården? Ja, total chockar liksom. Ja, det var verkligen. Det var nästan som man satte nubben i halsen där. Men det... Ja, exakt. Ja, men det var ju faktiskt lite udda målgörare den här matchen. Ja. Men jag tänkte säga det där. Man har ju tyvärr då åkt ur Champions League. Lyckades du kolla den matchen? Jajamän, så att bänka framför till. Men det var in i det sista man fick syn, eller kom in i det då. Men man mådde inte bra där. Det kan jag ju inte påstå. Vi hade ingenting där att göra med det jävla spelet vi hade. Alltså. Det var tack och goodbye. Alltså, jag är glad att vi inte blev mer än 2-0. För att den insatsen... Jag vet inte ens om vi har ett skott på mål där heller. Men alltså, det var så maskande ut. Nej, fy fan, det var så dåligt. Alltså. Jag saknar ord över hur dåligt det var. Det är liksom... ändå, det här ungerska laget är ju ändå, ja, men väldigt bra. Så ja, absolut. Man hade ju bra motstånd liksom. Absolut, men å andra sidan så gör vi dem, tycker jag, ganska bra också. Med, alltså Berg, han har ju sin sämsta match för säsongen där. Jag tycker han är genomusel alltså. Nu ska inte jag sitta här och påstå att jag är bättre, men jag vet inte fan om jag hade gjort det bättre än han. Alltså, det är alltså sådär. Une var väl... Nyholm var ju ändå bra, för jag vet inte om du såg, men han gick ju in så jävla mycket dueller liksom. Han var ju orädd. Han spelade ju som att han har vunnit 8 Champions League-titlar liksom. Det var ju bara, jag är kung på plan liksom. Han var mest imponerad av Vittru var lite sådär, men nej, det var inte, vi var inte där psykiskt. Sen såklart det var varmt sådär, men ändå. Jag tycker vi ska göra det bättre åtminstone. Vi ska stänga till bakåt. För det är alldeles mycket luckor bakåt. Jag tror i andra halvlek får man komma till frilägen, tror jag. Är det de får komma så här 3-2 mot 1 och så här. Jag tror det är 5-6 gånger liksom. Så att, men såklart värmer oss in det. Men å andra sidan, jag förväntade mig mycket bättre insats från Djurgården. Så är det. Ja, det är surt så även alltså. Och jag citerar Jalle här. Magnus Eriksson. Årets flopp. Vad säger du om det? Årets flopp, sa han det? Ja. Ja. Han har sagt det på Twitter. Okej. Okay. Ja. AIK, årets flopp, säger jag då. Okej.
Ja, nej, men vad säger du om det här förvärvet som gjorde? Ja, man tar ju fram finskumpan och hurrar. Alltså, det är riktigt fina grejer där. Alltså, Magnus Eriksson, det är en kille. Det är en kille man liksom... Alltså vilken jävla grabb det där är alltså. Jag älskar bara hur han är, hur han är på plan. Han kan vara en jävla gris, men det är det som vi gillar liksom. Ja. Jag hade gärna sett han sänka Djurdjic till exempel, eller Rodic, eller för all del lövblåsaren Henok Goitom liksom. Jag ser fram emot att se han på EU-tröja igen, så är det. Är det det truppen behöver då? Alltså, är det den rätt typ av förstärkning man får in? Absolut, det är en mittfältare, en offensiv mittfältare, kan spela anfallare också, men det är klart att det är absolut någonting vi behöver ha in. Med tanke på att Banda är skadad, vet inte hur länge, Kujovic borta sådär. Kanske kan hoppa in Selfo Holmberg, men för all del tror jag att han tar Ringsplats, för Ring ska ut ur den där elvan. Ring ska ut ur den där elvan. Du har snackat om det tidigare, om att han i ringrostig liksom. Ja, han är, nu är det jävligt ringrostigt kring hans kanter alltså. Det är som Patrik sa efter Hammarby derbyt där, vi är inga rörmokare. Vi kan inte luckra upp så där, utan men han kan fan, han gör det mer låst än vad han redan är liksom, så att, nej, han ska ut ur elva och till och med bänken, så jag tycker ibland att det kommer ingenting från hans position. Det händer ingenting där ute. Alltså Radetin att skapa med vem som helst skapa med, men Ring har bara inte flytet och han är inte där, det ser jag ju. Han måste lära sig kanske att det får bli en match från hemma från tv-soffan. Så det kanske hjälper lite. Ja, kommer igång igen liksom. Ja, exakt. Jag tänkte bara prata om det lite kort. De snackar ju om det här att nu går man in i någon sån här fas 4-period när man får börja släppa in lite publik på arenan. Så här, hur tycker du Djurgården borde agera här? Det är ju ändå 11 000 säsongskortsköpare och så här, ska man släppa in vissa Lotta eller vad är din syn på saken? Oj, det där är så jävla svårt. Alltså, det är klart man vill ha in alla såklart för att det blir någon slags degradering över det där. Jag menar, ska man ta in Åke, Pelle, Anders men inte Sören liksom? Alltså det är sådär liksom, det är sådär jävla svårt liksom. Hur fan ska de lotta fram vilka som får komma in i de som har varit säsongskortsinnehavare längst? Alltså, man vet ju liksom inte det där. Så att, det är det man gärna först vill veta, men såklart alltså, jag vet inte fan om jag vill se liksom viss publik, antingen ingen eller alla eller ingen liksom. Det är lite så faktiskt, för att jag menar, det blir ju inte samma grej med några tusen på läktarna, för det, jag menar, det ska ändå hållas avstånd och allt vad nu ska göra, och det nej, jag vet inte, men ju, om jag får välja så är det faktiskt alla eller inga. Så för det kommer ändå inte vara några klart. Du är inne på lite Björn Westerströms spår där. Sen är det ju absolut inte meningen att härma i gnagar liksom. Det gör ju ont i sig, men det är faktiskt så, det har jag sagt hela tiden. Det ska vara allt eller inget liksom. Det ska bli väldigt intressant att se nu hur de gör det här, för att jag menar, det blir ändå ingen klacksektion liksom. Det kommer inte vara någon klack, och det är ju klacken som på något sätt gör matcherna, derbyn och så vidare. Jag tycker vi gör så här, det kan vara intressant att se. Ni som tittar på det här, kommentera nedan här om ni tycker att man ska lotta eller om man ska köra alla eller ingen. Så får vi se lite vad de som tittar på det här tycker om det. Men tack för intervjun, Rasmus. Det ska bli intressant att se Magnus här och se när han lirar lite. Ja, det ska bli jävligt kul att se. Han passar väldigt fint i den här blårandiga tröjan. Vi sätter på Jalle, vi sätter på han någon liten tröja så han blir glad han också. Vi sätter på en Goitom eller något, jag vet inte fan. Exakt. Ja, men det är fint. Tack så jättemycket för intervjun där. Ja, tack själv.